varken. Ja, alleen echt varken. Ja, goed. Ben je goed eet? Kolla, här kan man spela fotboll, ser du det? Och basket. Kolla, djuren är ute. Ska vi titta på djuren? Vad vill du göra, lekparken eller djuren? Djuren, okej. Okay. Ja, spring då. Jag vill gå dit. Okej. Efter parken. Då går till djuren. Men efter där, så jag blir klart. Då går vi på djuren. Okej. Okay. Jag vill gå dit. Ska jag ta din morot då? Ja, spring och lek då. Jag kommer med. Ja. Där är en gång, ja. Okej, okay. Jag sätter mig här i skuggan då. Ja, det är bra. Okej, då tankar jag fortfarande runt munnen. Ska jag ta bort det? Så att det... Ja. Ta moroten där då. Det blir bra. Så! Vänta, kom hit. Så, vänta. Vänta. Så. Oj. Oj, vänta. Vänta. Så. Så där, ni är borta. Det blir bra. Ja. Jag sitter här lite grann så får du neka som du vill. Går det bra?
Är du blyg? Pappa. Mm. Är du blyg? Är det så? Du vill inte leka nu? Nej. Inte? Ska vi gå till djuren då? Ja. Vill du det istället för att leka? Du får bestämma. Va? Vill du leka? Har vi lekt då? Oj, hör djuren där? Jag tror det är ankar. Gå och lek då. Men gå och lek då. Du vill inte leka. Vill du ha glass? Okej. Okay. Ska vi gå dit och köpa glass då? Va? Ingen leka. Va? Okej. Okay. Gå upp då så går vi och köpa glass då. Luktar som... Luktar som bränt här, gör inte det? Vi går här. Om du är så blyg så går vi bakvägen här då. Här. Var är det någonstans? Där. Vill ni gunga lite då? Jag ska bara följa och fixa illa mig. Du tror att du gör illa dig? Ja. Nej. Jo, jag vet. Ja, nu är det för sent. Nu har de kunnat ta den ändå. Så. Okay. Jag vill ha Jag tror du är lite blyg, eller hur? Ja. Lite blyg. Hur kommer det sig då? Hur kommer det sig att det är blyg? Ja. Sitt här och titta. Kolla vad fint de gör, ser du? Inget kul att gå i. Ingen. Du vill ha glass. Vi går dit och köper glass då. Ja. Mamma. Bra, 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 bra.
Ja, det är glassen där. Vilken glass vill du ha? Kolla då. Va? Smoothie. Där har du. Där har du glassen där. Vilken vill du ha? Det är isglassen kanske? Nej. Det är jordgubb. Okay, you have time to manage. Vilken? Du får peka där, får tränga emellan där, peka. Vilken? Jag ser inte. Vilken då? Peka på den då. Vilken är det du vill ha, Anton? Vilken vill du ha? En, vad är det för något då? En pär. Ja. Ska, en, det heter pär tror jag den heter. Och sen en cola. Vad heter de? Ja. Nej. Ska vi betala här, Anton? Så, ta glassen här. Nej. Så, tack då. Ta min glass här. Ta min glass också. Så, nu går vi och sätter oss här borta. Jag kan betala. En katt. Jag vet inte. Har gått sönder den här stolen här. Signalen.